Men det är ett fint ställe. Det luktar bajs på toaletten. Ja, men vad trevligt. Kan det vara någon som har bajsat det? Kanske? Nej, det är utedass. En gammal startare. Startar bajs. Det vet ju inte du, men det är ju bajs från 1910-talet liksom. Alltså, det är ju... Det hör ju hemma på ett museum. Ja, ja. This poop belongs in a museum. It's so poopy. Hallå! Hallå du! Jag har en bakom ryggen, Linus. Jag tog han. Han var helt alldeles. Ja, han hade ju ett ganska bra försprång på det, om man säger så.